Det här är en årskurs etta då med 6-7-åringar. De är 21 stycken elever som precis börjat skolan egentligen. De har gått 5 veckor så alla kan inte riktigt läsa ännu. Men på god väg. Från början var målet att vi skulle lära dem matematiska mönster med hjälp av programmering. Men vi lärde oss att de kan så mycket mer och de ville lära sig så mycket mer. Så det blev även att de fick lära sig vinklar och mäta. Så att de har fått utveckla sina matematiska kunskaper lite mer än vad vi satte upp ett mål för. Så åker jag runt med ett mobilt makerspace som täcker hela vår kommun. Så jag reser runt med robotar, datorer och olika slags material och undervisar programmering. Min roll i det här projektet är att komma in som makerpedagog och komma in med nya idéer, ny teknik och injicera lite nytt, nya spännande idéer som Sandra sen kan jobba vidare med. Projektet började med att vi skulle lära dem olika att dra block, att blockprogrammering. Att känna igen block, att när man tar ett block så betyder det någonting. Roboten gör inget annat än det som du har bett den att göra. Så då började vi med Scratch Junior för att de skulle lära sig att göra ett mönster och fylla i och trycka. Så att någon annan, man kan spela varandras spel. Jag har lärt mig att programmera och Scratch Junior och mattebok. Det roligaste var att när vi gjorde mönster i Scratch Junior. Och när vi kände att nu kan de det här, då gick vi vidare till Microbits. Det är också blockprogrammering och då fick de bygga saker som rörde sig. Och sen gick vi vidare till Dash där de har samma block också. De drar och så får de köra olika banor och klara olika hinder. Och sen har vi slutat med Lego. Fix the factory, att de ska lösa olika problem med att egentligen säga till roboten hur den ska röra sig. Jag har programmerat med en robot som heter Dash. Och det är block som man drar och så kan man göra så att den åker framåt, hur fort den åker. Och så kan man även ha, så finns det även svängar som man kan svänga med. Med detta projektet, när det kom på tal, så blev jag blev väldigt förvånad. Och så blev jag väldigt glad också. Och sen blev jag lite, ja, mycket imponerad också. För att jag tänkte de här barnen, de går i ettan, med 7 år. Ska de programmera? Det viktiga är att man har lärare som vågar. Och att vi tror på alla barns, alla elevers inneboende kraft att vilja lära. Att eleverna är medskapare i en process. Först fick jag inte så kort. Var jag helt ensam och tenterat i. Vi hade tagit fram material, kartong, tejp, lim. Vi hade våra mikrokontroller. Vi hade sensorer och prylar. Och så fick barnen bygga precis där de ville. Och det blev en del spännande grejer. Vi har gjort programmering. Och vi har byggt saker som kan röra sig. Det roligaste har varit att sätta delar. Den här typen av projekt tror jag är nödvändiga för att vi i skolan, som fortfarande präglas mycket av en äldre tids skoldesign eller en skolstruktur, ska kunna hitta sätt att anpassa vår verksamhet till framtidens värld. Så måste man våga testa och pröva nya sätt att angripa både gamla ämnen och angripa även nya ämnen. Och vår förhoppning med det är ju att de lärarna som får besök av de här makerpedagogerna, till exempel Erik, i sin tur ska våga starta egna projekt. Och vi har talrika exempel på att så också sker. För att göra någonting sånt här i sitt klassrum så är det ett par saker som underlättar väldigt mycket. Och jag har lärt mig nu att det underlättar väldigt mycket om man hittar någon som tänker ungefär på samma sätt som man kan bolla sina idéer med. Jag tror att man blir lite modigare, att man vågar lite mer. Om man har någon att bolla tankarna med. Jag har lärt mig väldigt mycket för jag har lärt mig att det är vi vuxna ofta som sätter begränsningarna. Det roligaste för mig har varit att se deras utveckling och se hur de kan lösa och hur de använder olika begrepp. Och hur de ser möjligheter. Det har varit det roligaste med det här projektet. Och så har jag lärt mig ganska mycket om programmering genom dem också.